Den förra bilden och även den här, den visar det skogsområdet som det såg ut innan branden. Så det var en rätt konventionell typ av skog med mycket aktiviteter. Här är mitt barnbarn som jag håller på att lära olika saker i skogens värld. Här håller han på och försöker att vissla på ett grässtrå som är poppis. Och nu kommer Solvis specialintresse in. Fjärilar. Det vimlade ju av fjärilar i skogsbrandsområdet. Så när branden sen kom, då blev ju Solveig livrädd för att plötsligen är alla hennes fjärilar borta. Men jag kommer väl senare berätta lite grann av vad som hände. Från början när branden initierade så var det ett antal mil bort ifrån Virsbo. Så vi satt ju och tyckte det där att det där fixar brandkåren. Det är lite mycket att oroa sig för. Även om det var i en av våra underbara platser in till Öjersjön. Så kände vi i alla fall ingen personlig oro. Men en dag när vi åkte från Västerås så fick vi plötsligen se en brandbil här på vägen. Det här är då Ramnes kyrka. Och då börjar man ju fundera på vad har hänt. Vi är ju inte vana vid att brandbilar finns här uppe. Och speciellt när vi sen kom till Ramnes konferenscenter och vi såg mängden av brandbilar. Då börjar man ju ana oråd. Vad är på gång egentligen? Jag har hört att ljudet är rätt tuffligt på det här, så koncentrera er på bilderna bara. Brand i skog är egentligen inte någonting som normalt oroar. Vi vet ju alla att under tidiga år så var svedjebränning någonting som gällde för att utöka sina skogsområden. Vi har blixten som tänder eld ute i skogarna. Så skogarna som sådana, de klarar ju branden väldigt bra. Vad som var problemet här, det är ju storleken på branden. Men man ska ju också komma ihåg att länsstyrelsen har en egen grupp som åker runt i regionen och gör brandområden. Helt enkelt för att de växter och insekter som behöver brand ska kunna leva vidare. Så att just branden, det är inget egentligen exceptionellt, utan man ska komma ihåg att det är storleken som var det speciella här. Och här ser ni lite grann av den brandröken som svepte över Virsbo under de där dagarna. Det här är ju egentligen, om man ska säga, en rätt mäktig syn med den här brandröken. Och det mest exceptionella, det var att brandgaserna, de gick ju upp
Och så rätt vad det är så exploderade det mitt under de här röken. Så att upplevelsen var ju väldigt kuslig under just de här dagarna. Vi bor ju på andra sidan Visbysjön. Så att vi kände oss ju relativt isolerade. Det här är kommunledningen som är ute och vandrar och kollar in läget. Så de gick runt till grannarna här och frågade hur man upplevde skogsbranden. Det var då mitt under brandens största förlopp. Nej, och vi levde ju väldigt isolerat på vår sida av Visbysjön. För att vi upplevde ju hela tiden att branden den var på andra sidan. Så Gammelby evakuerades. Så farligt var det där. Och första stöten för att släcka bränderna, det var ju då ett antal helikoptrar, jag tror det var 15 helikoptrar som svepte runt här uppe. Men deras mängd vatten de kunde få med sig, det var ju inte speciellt mycket, utan det var ju väldigt mycket punktinsatser. Och sen kom ju de här flygplanen ifrån två stycken från Frankrike och två stycken ifrån Italien. Och de hade ju helt andra vattenmängder. Och här var då uppslutning på våran brygga och flotte. Hela granngänget kom hit och kollade in då de här flygplanen. Och här är då våran sonson som står och ger vakt i respekt för flygplanen. Vad som vi upplevde under den här tiden, det var att piloterna var ju så oerhört skickliga att flyga då kring stora träskogar. Så att de... Hallå? Nej, så att... I dagens läge har man ju talat mycket om det här att vi ska skaffa egna såna här flygplan. Men vi känner ju inte för det i och med det att det krävs ju en skicklighet, en vana vid de här piloterna att kunna hantera flygplanen. Så vi förespråkar mer att såna här flygplan ska vi antingen ha på nordisk basis eller EU-basis. För att det är inte bara flygplanen det är frågan om, utan det är lika mycket piloternas skicklighet. Det här var ett av speciella tillfällena när vi märkte piloternas skicklighet. Vi ser vad nära den är masten som är precis bakom vårt hus. Vi var ju livrädda för att den plötsligen skulle köra med vingen rakt på masten och vi skulle få ett helt flygplan över huset. Men de var skickliga att väja undan. Så vi slapp planet på huset. Men så att... De här piloterna gjorde ju då ett jättejobb. Det här är en bild som jag plötsligen upptäckte efteråt. Att jag såg att piloten här håller på att fotografera oss när vi står och tittar på dem. Så att de var lika intresserade av oss som vi var av dem. Här hade det lugnat till ner sig lite grann. Det var väldigt varierande under de där dagarna. Från de här enorma rökmolnen till lugnare tider. Den här bilden vill jag visa lite grann omfattningen. Branden startade som jag sa här nere i det området. Och sen blev det större och större
tills dess att det var det här området. Och då var väl då plötsligen som den stora faran började komma, för att man ska komma ihåg att det var ju 30 grader varmt och det var väldigt låg luftfuktighet och det blåste därtill, vilket ju egentligen är en rätt konstig kombination. Men en dag så blåste det så mycket så att branden plötsligen tog fart över. Och det här utvecklingen, det var bara på en dag. Och det var ju den dagen som var kusligast i det här. För då var det ju egentligen så att man var tvungen då att evakuera Gammelby. Det fanns hela det här området evakuerades. Och det fanns diskussioner om att även evakuera Norberg. För att man visste ju inte var branden skulle ta vägen. För just de här dagarna, då var det ju en väldigt, väldigt kuslig utveckling. Och vi bor på andra sidan Visbosjön. Så vi kände oss ju väldigt trygga när vi satt på våran brygga och iakttog branden på andra sidan. Men det har vi ju lärt oss senare att glöd och annat ifrån branden, det hoppar ju över en sjö utan något problem alls. På hösten, det första snöfallet efter branden. Och man ser ju vilken hög med träd som ligger. Relativt snart så börjar vi också se insekter, vilket kändes egentligen väldigt konstigt att de kunde finnas där, men de kom väldigt snabbt. Det här är Visbobornas lilla pärla, Skräddartorpet. Och från den så gick det ju massvis med slangar upp i skogen. Här har vi den första grönskan som kom efter branden. Örnbräken som plötsligen lyftes ur den här svarta marken. Nu ska jag fråga min lilla professor här. Är det här... Den även som kommer. Ja, det var det jag tyckte. Bara efter 3 månader. Alltså växtligheten kom ju väldigt, väldigt snabbt tillbaka. Så det är ju fascinerande hur växtligheten kunde ta sig. Det är ett upplag nere vid Erikslund i Västerås av virke från branden. För det var ju det här virket, det kunde man ju inte använda för att göra ved av, utan det var bara förbränna. Det här är väl en bild över ett av de områden jag visade som var så grönt och fint i början. Och som lite halv fotograf så går man ju där och tittar på fotograferingsobjekt. Och det fanns ju massvis under de där dagarna med rötter och annat. Här är våra barnbarn som är med oss ute i skogsbrandsområdet. Likaväl som våra föräldrar drog oss med ut i naturen så ser vi till att dra iväg våra barnbarn. Och här syns det hur branden har gått. De här stenarna, de var ju täckta då med jord och mossor tidigare. Men allt det har brunnit upp. Och träden, de står så här totalt döda. Man kunde iaktta att vissa öar var det fortfarande grönt, medan på många andra områden så var det totalt utbränt.
Vi ordnade på Virsbo konsthall en utställning där lokala förmågor i Virsbo, VLT och andra fick visa upp som ett minne av skogsbranden. Det var året efteråt. Och framförallt bad vi fritidsbarnen att skriva och rita sina upplevelser. Och jag tror att den delen var nog den delen som de flesta blev berörda av när barnen berättade om sina upplevelser hemifrån när pappa inte var hemma utan han var då ute i brandområdet. Det här är då Mr. Hälleskogsbrännan, Jan-Inge Tobiasson. Han var just på den utställningen i Virsbo konsthall och berättade om sina planer, eller länsstyrelsens planer för skogsbrandsområdet. Så han berättade om vägen som man skulle ordna, centrum, anläggningen och tornet. Och det lät ju då nästan allt för drömlikt. Men det har blivit realitet och det blir en väldigt fin plats där uppe där folk kan gå upp och uppleva området. Den här bilden visar samma område som jag tidigare visade där det var helt svart. Nu har växtligheten börjat komma. Och vad som var så speciellt andra och tredje året efter skogsbranden, det var den enorma växtlighet. För då hade ju egentligen träden dött ut och tog ingen energi ifrån växtligheten. Och askan var också användbara för blommorna. Så att vi såg där uppe stora blåklockor som var ju jättestora. Vi gick och plockade svamp. En speciell svamp som heter toppmörkla. Som inte förekommer normalt ute i skogen utan bara finns i såna här brandområden. Men då fanns det massvis. Så att det åkte folk nerifrån, jag tror det var Rumänien, hit och plockade toppmörklan. För att det är ju flertal både svampar och växter och insekter som är helt inriktade på svampområden. Så de ligger och sover eller flyger till andra brandområden när branden här är över. En nässelfjäril som vi hittade på då i brandskogen. Under den här tiden var det också full folksamling av ornitologer. Det var emellan barken och själva trädet blev det då insekter använde. Och då tretåig hackspetten, den var här och knackade sönder barken och åt upp de där insekterna. Så att då hade vi oerhört mycket av tretåig hackspett, vilket jag har förstått är lite grann av ett unikum. Här kan man se hur just den här funktionen med att all jord som har samlat, normalt samlat på sig under tiotusentals år och legat då som ett skynke över alla dessa stenar. Plötsligen det bara brann upp alltihopa och lämnade stenarna vidöppna. Och man kan ju se på flera ställen här så har helt enkelt branden varit så stark
så att stenarna har spruckit. Så det har massvis med lösa stenbitar. Så när man då skulle gå upp till den platsen där tornet står idag, då var man tvungen att balansera sig fram på de här stenarna. Och det här är ju då, ser man, försvunnit. Nu är egentligen i dagens läge, trädet är alldeles för hårt för att kunna ha några insekter. Så nu finns det inga hackspettar där uppe. Men snart kommer ju då mossorna att ha multnat ner träden och då plötsligen då blir det insekter igen. Och som man bara som halvfotograf vill ta, det är då en tallplanta. Och det blir så fina effekter av det. Det här är en väldigt intressant växt. Det är då svedjenävan, vars öar ligger och sover i jorden. Förutsättningen för att den ska växa, det är att fröet utsätts för mer än 65 grader. Så vi hade sett den här redan tidigare, men då var i en backe där solen kunde bränna på. Mopp i den här över 65 grader. Men här under brandtiden då var det mycket jordar som var över 65 grader. Så då fick svedjenävan frodas. Och det är ju oerhört vacker. Men nu kan man knappast se dem alls där uppe. Till för ett par år sedan så kunde man på ett ställe se kvarvarande. Men de har bara blivit mindre och mindre, så förra året såg vi dem inte alls. Och det var enorma mängder av den här blomman då direkt. Så vi åkte runt från naturklubben och räknade plantor. Och det var enorma mängder. Kommer du ihåg, Solveig, hur många det var? Jag tror man inventerade ungefär. Jag tror att 80 000 plantor. Så det var mycket folk ute och räknade. Men det var väldigt spännande. Här ser man fröerna som ligger där. Och de skjuts ut från plantan. För att sen ligga och vänta då i kanske 100 år. Och kanske några 100 år till och med. Nästa skogsbrand väntar de på. Någonting som vi upplevde väldigt starkt de första åren, det var alla dessa mossor. Vi vet ju att när man normalt går ut i en skog så tittar man ju på träden. Man tittar på andra grejer. Det här ser ju ut som några små gubbar, lite trollgubbar. Men när träd och blommor alltihop har försvunnit, då blir det ju plötsligen att man kollar in det mossskiktet som finns i skogen. Och här syns ju lite grann av just variationen på olika mossor. Och man kan ju också fantisera om olika figurer. Här ser det ju ut som någon mjuk mossa. Man skulle bara kunna lägga sig och ha det skönt. Så de första åren gick Solveig och jag ut i skogen och bara fröjdades över att kunna upptäcka alla dessa olika typer av mossor och skönheten hos mossor som vi aldrig har upplevt på det här sättet tidigare. Och det är småväxter av allsköns olika. Gemensamt är det ju att de är för små för att normalt
man ska kunna se dem ute i skog och mark. Just nu markerar jag ett tallbarr så ni får ett litet grepp om hur smått det är. Vad som kan vara bra att komma ihåg med den här typen av total förödelse av skogen. Och det är ju likadant med även då de kalhyggen vi har runt omkring oss. Att det tar ju ungefär 100 år innan man kan få fram en vettig skog. Så att det är ju tidsrymder ute i skogen som är rätt rejäla. Där vi dagens kan se en liten planta så tar det mycket lång tid innan det kan bli någon typ av stor skog igen. Här är vi och barnbarnet ute och vandrar ute i skogsområdet. Och de träden ni ser, de har ju mer eller mindre bara försvunnit nu. De har blåst sönder. Så nu är det mesta av de döda träden. Men det är ju några, man kan se här, några av träden, de klarade sig ifrån branden. Så de är gröna och fina fortfarande och de lever ju vidare. Så det är väldigt varierad typ av skog. Det är en gammal kolmila. Och det är ju någonting som har utmärkt de här skogarna. Som har varit nära då järnhyttor och järnhantering. Att man behövde väldigt mycket träkol. Så att första gången som länsstyrelsen åkte över det här området. Efter skogsbranden. Så såg de massvis med cirkelformade grå områden. Och det är då resterna av gamla kolmilor. Så att när man åker där uppe då kan man se en kolmil. Och vi kan också se resterna av hyttorna som kolmilor. När de bodde mitt ute i skogen och var ju tvungen att vara där ständigt och jämt. Det här är då eldstaden ifrån en mila. Ifrån hyttan. Nej, kojan. Kalla det vad du vill, jag säger hytta. Ja. Den ligger alldeles bredvid vägen. Det här är en kolmila som man har på modernt sätt gjort upp borta vid... Vad heter den? Kolarbyn. Bortåt Skinnskatteberg. Här är våra två barnbarn som har letat upp några såna här stenbitar som hade spruckit ifrån de olika stenarna. Det här är ett gäng forskare. Vad vi har upplevt under den här åren. Det är ju att det pågår oerhört mycket forskning uppe i brandskogen. Från början, det var ju då ornitologer, det var insektsforskare, växtforskare, vattenforskare som var där och kontrollerade vad som egentligen har hänt efter branden. Och det här är ett gäng forskare som inventerar de insekter som är beroende av skogsbrand. Så att ni ser att det ryker bakom kvinnan. Eld som de har gjort för att locka till sig de här skogsinsekterna. Så de tältade över där, för att kunna uppleva hur insekterna kom runt omkring dem. Jag talade tidigare om
tretåig hackspett. Om ni tittar på det här trädet så är det massvis med hackspets skador. Så det är det tretåiga hackspetten som har varit där och nallat insekter som har funnits in bakom barken. Så just med de där forskarna, då var det också P1 var här och gjorde reportage. Så här ser man den elden som forskarna har fixat till då för att försöka locka till sig rökintresserade insekter. När man är uppe i ser man ju massvis av de här svamparna. De går ju på, i det här fallet är det björk. Och här i högsta grad björk. Så att den här bilden, den tycker min fru alltid är ekivok. Men det får hon väl tycka. En björkticka annars. Ja. Så att nu sker det ju mycket där uppe med svampar och annat. Så det suger ut näringen ur de olika träden. Och sen kommer insekterna och fortsätter den processen. Och sen kommer hackspettar och andra fåglar och äter upp insekterna. Här hade jag fått order om att krypa ner och fotografera någon. Antar det var någon fjäril åt Solveig. Då tyckte hon det var roligt att fotografera. Nej, för vi tycker ju att det är en fröjd att vara ute i skog och mark. Som gamla uvar, pensionärer, då kan man uppleva väldigt mycket. Så att vi är ju inte bara uppe i Hälleskogsbrännar, utan det finns ju så många områden runt omkring här i Virsbo. En långhorning, nu ser vilka långa sprötar den har. Så nu är det ju jättemycket insekter man kan uppleva där uppe. Vad heter den? Sex? Det är en sexfläckig bastardsvärmare. Och den är ju vacker. En buskskvätta. De sjunger så vackert där uppe på de där döda träden. Här är det gott om platsråter som de sjunger. Vi har väl reagerat över att fortfarande är ju väldigt mycket döda träd där uppe. Så att det är väldigt lite fågelliv. Men vi har i alla fall sett havsörnen svepa över många gånger när man är uppe i Hälleskogsbrännan. Så då flyger den mellan de små sjöarna som finns. Och sen var det då tretåiga hackspetten. Och det finns en del små fåglar, men det är inga mängder. Men vi hoppas ju om ett par år när insekterna har ökat i antal att då även fågellivet ska öka. Och växterna är ju enorma där uppe. Den har väl egentligen slutat nu. Nu är det mera ordinär storlek på växter och blommor. Men det är ju ett väldigt rikt växtliv. Så vi rekommenderar ju alla som är intresserade av växter att ta sig en tur dit upp. Det är då ängsvädd som finns där uppe i massor. Nej, tuvull. Heter det tuvull? Okej. Okay. Det var en jäkla skillnad. Nej, det är ingen skillnad för mig. Det här var någonting som var väldigt speciellt när
tror det var första året efter. Jag talade tidigare om vilken näringsinnehåll det fanns i jorden. Och just det här, vad heter det nu? Tuvullen. Tuvullen. Där den har blommat färdigt. Då blir varje planta så här vit. Och när man tittade ut så såg det ut som snöfall över stora myrområden där uppe. Även det här, det ser man väldigt lite av nu. Utan det var första och andra året som man såg mest. Och det här är ju en av de vita som formar de här stora fälten. Och insekter, en larv av något slag. Den sitter på en vide och den gör verkligen själv för namnet videsvärmare. Och den här är väl för läcker. Våran clown där uppe. Trollgubben. Ja, större gaffelsvans. Fråga inte hur den ser ut som fjäril, för den har vi aldrig sett. Och här fanns ju mängder med brunsprötad skymningssvärmare, heter den här larven. Eller den blivande fjärilen. Och den har mängder med färger. Och ni ser suddigt i högra kanten på bilden så är det just en stycke brunsprötad skymningssvärmare. Nu ser jag även här växtrikedomen som finns där uppe. Så att det är en fröjd sommartid att vara där uppe. Det här är väl våran favorit egentligen som vi har upplevt där uppe. Det här är på en plats, för de som känner till det, så kan vi säga Björktjärn. Där fanns då den här larven i stora mängder. Och det här är då den färdiga fjärilen. En makaonfjäril, Sveriges största fjäril. Och i början av juni så rekommenderar vi att ni går upp till tornet uppe i Hälleskogsbrännan. För precis bredvid berget där dansar makaonfjäril. Folk har sett då 10-11 fjärilar som dansar omkring. Vi har väl som max sett 4-5. Men det är väldigt intensivt när man ser de här enorma fjärilarna dansar omkring. De har larver på lägre områden. Så att nere där vi bor så har vi sett larver av den. Men sen då när den ska para sig, då flyger den upp till höga höjder. Och det är då som just borta vid tornet är en perfekt samlingsplats. Och djurliv, vi har ju sett älg där uppe, vi har hört kronhjortens brölande. Och det här är också en figur som vi har sett spår av. De här fjärilarna, de har hittat på en bra matplats. Det är en vargskit som låg på marken. Totalt full med fjärilar som drack safterna ur vargens rester. Så vargen, den vandrar omkring där uppe. Nu finns det ingen vargrevir där uppe, men det finns kringvandrande hannar. Vi har även sett björnskitar i området. Så att, men även där är då bara kringvandrande hannar.
Och som jag sa tidigare så har vi ofta sett havsörnen segla förbi. Och det här illustrerar väl lite grann den härliga sommaren med allt växtliv som finns där uppe. Och mitt i det här ska vi göra lite reklam för vår lilla honungsodlare där uppe i Kempes. Hon gör honung av från de här härliga blommorna där uppe. Så vi åker alltid dit en gång om året och köper på oss en massa honung. Och vet ni vad det är som kommer upp i bild nu? Det är rallarosen, mjölkörten, som ser ut så här när den kliver igenom marken. Och sen tar den ju över på det här sättet. Och här uppe är det ju som tornet står nu. Så att när ni kommer dit så alla huvuddelen av de här träden, de bara fälls. Och det är ju vinden, stormarna som tar vart efter. Kan man säga något? Ja. Jag vill bara tipsa om att rallaros är ju fantastiskt nyttig och väldigt god att ha i sallad eller att steka. Prins Filip hade det på sin bröllopsmiddag till exempel. Ja. Det kan jag varmt rekommendera. Ja, det låter bra. Ja, som du ser, här har vi massvis med rallaros. Det ska vara späda skott. Ja. Så att vi kan bara förse oss i så fall. Eller vem som helst som har lust att plocka lite rallaros. Och vad det är det vackra där, det är att det är många små fina sjöar. Så att det finns i dagens läge ett antal grillplatser. Så att en grillplats, där behöver man bara gå en 80-90 meter. Och det är tillplattat, så vi har haft rullstolsbundna med oss ner till den där grillplatsen. Så det är väldigt väl ordnat. Jag tror det blir väldigt mycket rallaros över hela linjen. Men det där med att äta rallaros har vi inte gjort, men vi får väl pröva på det. Vad bra uppslag. Och det här var då i början på efterbranden. För man ser på vägen här, i dagens läge har ju en helt annan styrka. Och det här är ett svanpar som flera år har hållit sig uppe i en liten sjö uppe mot Hälleskogsbrännan. Så vi passerar det varenda gång vi åker dit. Så där kan man följa deras arbete med att häcka och värma äggen och sen ta hand om ungarna. Så man upplever ju ett väldigt stort naturliv varenda gång man är där uppe. Det här var en liten filur. Med den här bilden så syns det ju knappast vad det är för någonting. Han smiter väldigt väl in i björkens alla krumbukter. Men här syns han lite bättre. En hökuggla. Och vet tillfälle så var det massvis med hökugglor där uppe. Men det var egentligen bara ett år. Men då kunde man se stora mängder. Och de där kom tydligen, vad jag förstår, ifrån Ryssland.
och sökte väl mat och hade hittat att där uppe fanns det möss och annat. Och fördelen med just hökugglan, det är att den är dagaktiv, så den ser man. För annars är vi ju ofta där också på nattetid, och då hör man ju, det är ju kattuggla och många andra fåglar. Så att det är vad heter den här? Strömstaria. Det är i bäckar där uppe. Så vi tycker det är lika spännande både vintertid och sommartid. Igen, om man tittar på den här delen nu så ligger de flesta träden. Så det har hänt väldigt mycket. Och lövträden börjar komma rejält. Snart är det ju så att istället för vägar så är det stora korridorer som man åker emellan. Men i och med det att man inte ska göra någonting till området, så då blir det så. Och först i nästa skede, då kommer tallar och granar. För de har ju en betydligt längre växttid. Och här är just hackspettens arbete. Så här kan man ju lite grann fantisera fram lite figurer i det här bark. För ni ser väl att det är Edvard Munchs skriet, förebilden till den. Men nu har egentligen all bark bara försvunnit där. Så att nu är det tomma träd, stockar. Plötsligen här för ett par år sedan så fick vi se det här. Då var det ytterligare en brand som var då en bra bit neråt Öjersjön. Så att då börjar man ju bli orolig, ska det bli samma vända igen? Men där lyckades brandkåren att släcka den relativt snabbt. Man kan ju se hur lövträden är på gång. Det blir ju tätare och tätare. Så all den svarta marken som man upplevde från början. Här kan ni se längderna på lövträden. Så det blir ju en oerhört kompakt skog här framöver. Men fortfarande med blommor och blader och mycket skönhet. Och även fjärilarna. Så sommartid så rekommenderar jag verkligen ett besök där uppe. Och vandra runt för att försöka fotografera. Vi har ju ständigt med oss kameror, både Sol och jag. För vi tycker det är så roligt. Det här var ett efterspel av det. Västerås teater skapade en teaterpjäs som hette Den stora skogsbranden. Och i arbetet innan den teaterstycket blev färdigt så kom författaren hit upp till Visby och vi satt tillsammans med honom och gick igenom vad vi hade upplevt ungefär på det sättet som jag hittills har presenterat för er. Och det slutade vid att huvudfigur teaterpjäsen,
Det blev en dam kallad Fjärilsdamen. Och ni kan ju gissa vem den Fjärilsdamen är. Så här är Solveig tillsammans med Cecilia som var skådespelaren som gestaltade Fjärilsdamen. Nej, så det var lite speciellt att kunna uppleva sina egna kommentarer på, från scenen. Här är Mr. Helleskogsbrännan igen, Jan-Inge Tobiasson, som är ute och inspekterar. Nu för tiden är han pensionär, men han är ofta där uppe ändå. Och här kan man se längden på lövträden, nästan 4 meter. Och här kan man ju se, vad jag vill visa, det är att man håller plogat under hela vintern. Så att det är bara att åka dit upp och uppleva även vintertid. Här, de är plogade och fina. Så att det är både sommar och vinter. Och det roliga det är att det är så enormt mycket folk som är där uppe. Det här är en gångstig, den är på 750 meter. Jättefin för den som kanske inte vill vandra de långa sträckorna. Men det finns även vägar för de som vill vandra långa sträckor. Jag har varit mycket där uppe och vandrat runt. För 2 år sedan så var även kronprinsessan Victoria här och vandrade runt. Och hon hade minimikravet att turen fick inte vara mindre än 1 mil. Så då blev det 1 mil som alla andra vandrade runt. Stora utrymmen här uppe. Men som sagt, det finns också de här mindre stigarna. Det här är en dålig bild, men jag tyckte att den visar lite värmen i alla fall när man är ute och upplever skogstrakter. Vi är ofta ute för att se vad som händer nattetid. Det här är någonting som jag vill göra lite reklam för. Vi begrep ju inte alls vad länsstyrelsen hade gjort för någonting. Att det ser ju ut som några konstiga sängar. Och det är precis vad det är. Här kan man åka dit och så ligga där nattetid och titta på stjärnhimlen. För att man ska komma ihåg att när det är mörkt här, då är det mörkt. Det är totalt kolsvart. Vi var ut här med våra barnbarn för ett par år sedan. Sedan så blev ju de rädda lite grann för just stadsbarn är ju inte vana vid den där kompakta mörkret. Men också fick de uppleva en stjärnhimmel som man normalt aldrig upplever där man egentligen känner som att man skulle kunna ta handen och plocka ner stjärnor. Så att det här är ett jättebra initiativ för den som i lugn och ro vill bara sitta och titta på stjärnhimlen. Och man kan ju även sitta där och fika och ha det skönt. Så att det finns många varianter. Och det är inte bara stjärnhimlen man kan beskåda. Har man tur eller norrsken? Ja. Och det här är en av dem finns där uppe. Just vid ett antal små sjöar. Så att Solveig och jag, vi tar ofta med oss frukost. Och så åker vi ut och så sitter vi på någon av de där platserna. Och här är vi uppe med våran son och hans familj. Och vandra runt den här 750 meters slingan. Och ni ser att den går runt mitt i skogsområdet. Så man ser väldigt mycket av fallna stubbar och fallna träd. Här är vi uppe med det några flyktingar från Eritrea som bor i Visby här. Så vi har ett språkcafé här.
där vi träffades varje torsdag kväll ända fram till pandemin plötsligen slog till. Så att det gav ju dem tillfälle att kunna å ena sidan både träffa oss och snacka svenska seder och bruk och även praktisera svenska språket. För då drar vi ut dem också på den här typen av olika aktiviteter. Så att för det här tillfället var de till tornet uppe vid Hälleskogsbrännan. Det var länsstyrelsen som hade någon, jag tror det var årsdag av byggnationen där uppe för att lite grann berätta om verksamheten och vad som händer runt omkring. Så här står jag med några två av våra bästa vänner uppe på tornet där. Det är så roligt med just det här för att varje gång vi kommer dit så är det ju massvis med bilar. Sommartid kan parkeringen kan vara packad. Vi hörde en siffra från förra året. Det var 50 000 människor som besökte Hälleskogsbrännan. Och då både för grillplatsernas skull och tornet och att vandra runt. Det här är egentligen Solveigs favoritplats. Hon har propagerat för att länsstyrelsen ska göra en... För vi har våra meditationsplats här. Hit går vi upp och så sitter vi och bara har det lugnt och skönt. Det här fick vi uppleva en gång när vi var dit uppe. En halosken. Det var då det sånt här väldigt fint snö som kom och skapade det här. Och här är våran favorit. Makaonfjärilslarven. Och den hade vi tänkt att avsluta med, men jag la till några bilder som jag tror är av intresse igår kväll. Det här är då en folder och den finns då i stort sett på varje inkörsdel till Hälleskogsbrännan. Och det är Solveig och jag som åker runt och ser till så att det ska finnas. Så att finns det inte någon gång där då får ni skälla på oss. Jag tyckte att de ska åka från Västerås och hit och vi bor ju här uppe och vi åker ju väldigt mycket runt omkring så då kan ju vi fixa till det där. Så foldern är viktig, då får man en chans att kunna se. Och det här är då en bild av en kolmila. Och sådana är massvis av rester där uppe i Hälleskogsområdet. Och en glad milgubbe från den tiden när det begav sig. Så det finns väldigt mycket rester av gamla mänskliga aktiviteter där uppe. Och framförallt den här bilden, den visar hur området såg ut för 10 000 år sedan. Den är tagen från SGU, Svenska geologiska universitetet. Det är vattennivån för 10 000 år sedan. Och ni ser allt det blåa. Då var det bara hav i de här områdena. Och sen fanns det lite öar som stack upp. Och det här är just ön vid
Grävlingsberget. Och här har man funnit, inte boplatser, men däremot har man sett stenar som människor har skapat för ungefär 10-11 tusen år sedan. Så arkeologer har varit här uppe och gjort mycket undersökningar. Och i och med det att det fanns då så mycket hav här och vindar och vågsvall, så har det bildats också rena klapperstensfält. Här syns ju hur stenarna har rundats av vågorna. Och det här ska man komma ihåg, att det här är mitt uppe i skogen. Det är ju så här man upplever när man står vid kusten nere i Halland, Blekinge. Men det här är mitt uppe i skogen, uppe vid Hälleskogsbrännan. Och det är rätt fantastiskt att uppleva det där. Så att det är också någonting som ni kan gå upp till när ni har möjligheter att uppleva Hälleskogsbrännan, som för oss är en väldigt, väldigt positiv upplevelse. Då är det tack ifrån Solveig och mig, och då är det väl öppet för frågeställningar.